Man kommer på 200 km i timmen, 10 meters höjd och en brant sväng för att sen hovra framför publiken. Kommer att snöra runt sin egen mittpunkt eller noshjul och här är en kvalificerad manöver för att hålla höjden. Det är en ganska tung helikopter så det är svårt att manövrera den. Kommer en hovring i sidled. Det är södra, det är att stacka.